Dort. Et. Två. Kör. Utifrån så startar nummer 6 Varedo bra och är på väg mot ledningen. Före nummer 3 Bugsy Rich och nummer 5 White Sock. Sen har vi ett Ramses Face och 4 My New Chapter. Markförlust från start för nummer 2 Fontaine Don Van. 6 Varedo före nummer 3 Bugsy Rich. Så galopperar nummer 3 Bugsy Rich. Då är det 6 Varedo före nummer 5 White Sock. Sedan nummer 4 My New Chapter och ett Ramses Face. Så är nummer 5 White Sock ute efter ledningen. Tar över den efter 500 meter. De har öppnat dem efter en 21,3. 1500 meter kvar. 5 White Sock leder före 6 Varedo och nummer 4 My New Chapter. Sedan en liten lucka till fjärde häst som är 2 Fontaine Don Van. Sedan är det 1 Ramses Face och 3 Bugsy Rich. Nummer 5, White Sock är i ledningen före 6 Varedo. Hästarna kommer strax upp till 1000 meter som har öppnats efter en 18,9. Vi börjar sista varvet. 5 White Sock leder. 4 My New Chapter nu upp som andra häst. 3 6 Varedo. 4 2 Fontaine Don Van. Liten luck. Diskvalificerad häst nummer 1, Ramses Face och Thomas Urberg. Drygt 800 meter kvar. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan. Leder gör nummer 5, White Sock. Närmast följd av nummer 4, My New Chapter. Sedan en liten lucka till 6, Varedo och 2, Fontaine Don Van. 600 meter kvar. 5, White Sock. Följd av nummer 4, My New Chapter. Så galopperar ledaren nummer 5, White Sock. Då är storfavoriten nummer 4 My New Chapter i en klar ledning före 6 Varedo och 2 Fontaine Don Van. 300 meter kvar. Först in på upploppet kommer storfavoriten nummer 4 My New Chapter. Längre ner 6 Varedo och 2 Fontaine Don Van, men nummer 4 My New Chapter är i en överlägsen ledning här mitt på upploppet och på väg mot segern. Nummer 4 My New Chapter. Storfavoriten vinner i V5-3. Här kommer Johnny Takter och Ola Samuelsson till vinnarseken. My New Chapter har vunnit karriärens första seger. Kan börja med Ola kanske. Ja. Grattis. Tack för det. Rejäl fin typ det här du. Det är en av de fina jag har haft någonsin i träning, men det är en glasbit samtidigt så det är ju bara krångla. Så att det är därför lite halvkul att han i alla fall får vinna ett lopp. Vad är det som är så bra med honom? Ja, ruggig begåvning redan från början. Men som sagt, det är en skruvad kota med skruvar och lite allmänt krångel. Så att, jag är bara glad att ha honom på banan igen egentligen för att det är så mörkt ute ett tag. Såg allt bra ut idag där du stod? Ja, det blev inget riktigt lopp det här. Men som sagt, varför han var frisk så tror jag att han kan bli riktigt bra. Grattis! Tack! Vad säger kusken då om My New Chapter? Grattis Johnny! Tack så bra! Vad säger du om hästen? Jag har kört några provlopp och så här, men jag gillar den och det, jag har sett fram emot hela dagen för köran. Vad härligt! Ja, faktiskt. Och det var liksom bara att köra runt för dig, för de försvann en efter en där framför dig. Ja, faktiskt var det. Det man vet ju aldrig, det är någon lopp kan vara tuffa och så här, men han har en jättefin talang, hästen, och skötte så bra. Fyra häst i sista sväng, han gick kvar på innerspår, så det hände lite grann och så här, men det är en begåvad häst. Stort grattis! Tack så bra.
Janu Takter, Ola Samuelsson och My New Chapter i eftermiddagens sjunde race.